Ta en titt på en Capri 620 F3 dubbelbädd. Årsmodell 2013. 325 000. Ser ut så här. Alco chassi. Jag stiger in i den här Cabby 620 F3. Stereo. Dubbel din. Kontrollpanel sitter här istället för här som är på kabe. Vitrinskåp. TV-tag. Man kan ringa kläderna, tjusigt. Frys separat. Avrundad säng här nere, vet inte om jag gillar det. Jag är lite avbruten där, fortsätter. Spis. Mikroskop. Glas där med. Baklucka. Tjusig. Trevlig. Rymlig garderob. Svår att stänga. Lite små fack. Ja, läslampor. That's about it.